Varmt välkomna hit till FSK Seida. Idag är den 2/11/2018. Och för att välkomna att ta i bruk den här Skapa förtroende, skydda barnet webbutbildningen. Och vi är jätteglada att vi har ett så här fint gäng på plats här och att vi har många på distans. Och dessutom det att det här tillfället kommer att bandas in så att man kan följa med och lära sig om den här webbutbildningen också efteråt. Och den här inbandningen så kommer ni sen att se på THLs internetsida, på verkkokoulut.thl.fi på suojella lasta, och det kommer säkert på skydda barnet eller något liknande, men ni kan googla det eller ni hittar det nog. Och den här dagen så organiseras som ett samarbete mellan Institutet för hälsa och välfärd, alltså THL, Lappe Nyland och det finlandssvenska kompetenscentret inom det sociala området. Och vi hoppas att den här dagen kommer att ge inspiration, och inte bara inspiration utan också verktyg för att ta i bruk den här utbildningen. Och jag heter alltså Veronica Salovaara, jag är utvecklingschef här på FSKC, det finlandssvenska kompetenscentret. Och nu är det faktiskt så att idag har den här utbildningen kommit ut på svenska för riktigt några minuter sedan. Så det är vi också jätteglada för. Och ni får jättegärna, ni som sitter där på andra änden av länken och följer med den här livestreamingen, så får ni jättegärna skicka sms, WhatsApp-meddelanden, e-postmeddelandet till mig. Ni kommer att se de här mina kontaktuppgifter här när vi håller på att diskutera. Och så för jag fram dem här under dagen och så kan vi diskutera det här gemensamt. Och här med mig har jag idag, jag har nätverkskonsulter Eivor Österlund Holmqvist och Mika Lindfors, och dessutom från THL utvecklingschef Päivi Lindberg. Så jag hoppas att vi kommer att ha en givande och inspirationsrik dag. God morgon till er alla. Där också någonstans längre bort. Det är spännande. Det är spännande det här. För att då så får jag den här stunden att stanna upp. Och just nu är det så, eftersom att stanna upp inför den frågan att jag har aldrig varit här tidigare. Det har aldrig hänt mig tidigare den här stunden. Den här inte för någon annan heller för den där. Det är once in a lifetime just nu. Och sen kommer det en ny situation, eller en ny tid, som bara går som sekunder framåt förstås just nu, minuter, timmar. Att kunna träffas, mötas här och ha en rubrik och innehållet och hur det kommer att gå vet vi ingenting om. För vi vill skapa verkligheten tillsammans idag och annars också. Under den här rubriken, under den här utbildningen och det här. Så innehållsrik blir det säkert. Det är vi som skapar det. Innovativt vet jag inte. Ja, det blir det också eftersom vi skapar det. Allt annat. Så vi har alla möjligheter. Tack för inbjudan. Så vi har möjlighet att skapa någonting tillsammans. Ja. Hej på er alla, säger jag också då. Eivor Österlund Holmqvist från Raseborg. Jag tycker också att det här är, som sagt, det känns väldigt unikt. Och jag tänker att vi är inte så många här på plats, men vi har en sån spännande situation att föra den här dialogen med de som är på distans också. Och vi som är här. Att det vad vi skapar tillsammans, så det vet vi kanske aldrig. Kanske. Ja. Det blir hoppeligen någonstans liksom konkret
verksamhet och eventuellt någon sorts första steg eller plan eller någonting. Ja, sånt som vi sen kan liksom på något vis eventuellt någon gång se eller höra om. Ja. Men det där, hur det inte blir, skapas ju av den verkligheten och de som är där med och skapar den. Ja. Det var vi kan förmedla varandra liksom här och på distans och tillsammans. Mm. Så gör ju liksom att vi sätter igång någonting. Mm. Några nya strömmar som är ganska så att vi vet inte liksom vart kan det leda. Mm. Vilka processer liksom kan det sätta igång på olika håll i svensk Finland. Ja. Så på det sättet tycker jag också att det här känns väldigt spännande. Borde vi presentera oss lite mer? Eller nu eller senare? Eller när? Jag vet, ja. Vad har det för betydelse? Nätverkskonsult är kanske helt ok i den här. Vi jobbar ganska olika. Mm. Du liksom, jag har jobbat i kommunen. Jag brukar alltid säga 40 år, men nu kan jag säga 40 år. Ja. Så jag är väldigt så här. Jag har gjort någonting väldigt unikt i förrgår. Jag har bett om avsked från min tjänst. Jag har aldrig bett om avsked från en tjänst förut. Så det känns liksom så här. Att, ja. Mm. Att det är någonting liksom nytt som ska skapas också liksom i min inre dialog. Tänkte jag att det var en ganska märklig känsla. I min egen tankevärld. Mm. Att dialog är ju så att den finns också inom oss. Mm. Och sen det var vi själv liksom formulerar så för vi fram på olika sätt. Mm. Och det här är liksom en verklighet som plötsligt blev väldigt tydlig i min tillvaro. Och hur jag kommer liksom att använda mina sista månader liksom i kommunen nu när det är så konkret att det blir en förändring. Ja. Spännande. Jo, jag har startat min, om man säger karriär, så har jag nog startat inom kommunen. Ja. Men glidit så småningom över till liksom egenföretagare. Men ganska långt de här frågorna bara det finns så har påbörjats någon gång där i kommunen. Närmast i skolan. Som skolkurator och så här, men just att det där, det som kanske är i min vardag hela tiden det här med att träffa människor, jobba med människor som har utmaningar i livet. Det handlar om arbetsgemenskap eller terapi eller så. Och det är liksom fullt med liksom, så att säga, dialoger eller åsikter eller tankar och känslor och så. Mm. Och det är så fascinerande att ha möjlighet varje dag att göra det. Mm. Och när du sa just att du har jobbat inom skolan så kan jag inte låta bli nu och fylla på med det. Att jag tycker liksom att skolvärlden, hela liksom den här småpedagogiken, skolan, andra stadiets utbildning, det är så otroligt viktigt när man tänker på den här dialogen och hur vi förhåller oss som de som ska ta hand om de här som tjänstemän, arbetstagare på olika sätt liksom just i det här vår möjlighet att arbeta tillsammans. Mm. Att jag ser ju det här som ett redskap i att kunna skapa någonting nytt faktiskt under den här dagen. Mm. Och det blev så klart och liksom jag började ju jobba igen med mina inre tankar faktiskt när jag bekantade mig med det här materialet. För jag gjorde ju min graduitiderna för 10 år sedan tillsammans med en skolkurator. Mm. Och vi hade också dialoger. Det här vi pratar om idag, liksom, det var ju det vi höll på med. Mm. Och de här nätverksmötena hade vi ju liksom som ett redskap i hela vårt graduarbete. Och jag kommer ihåg då också att de sa att vi borde ju liksom kunna säga att vem har skrivit vad i det här arbetet. Men vi sa att vi kan inte göra det för vi har liksom pratat alla ord tillsammans. Vi har inte liksom kunnat skriva någonting på egen hand. Därför höll vi på så länge också. Mm. 4 år tror jag. Ja. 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 Varje gång man öppnar den så är den annorlunda eller ny. Ja. Vad var det här? Ja. Men det var ganska spännande att komma hit idag för jag måste riktigt gå tillbaka liksom, till det vad jag har skrivit då. Och det är väldigt mycket samma tankar fortfarande.
Liksom att det ännu är så dagsaktuellt. Och det är här vi ännu möter på de här utmaningarna. Ja, I den här kommunala organisationen till exempel, som jag är då mest välbekant med. Liksom. Att det är här vi möter de här utmaningarna, att hur hitta liksom det här, att de här redskapen, att kunna liksom jobba mera på tvärs. Både vertikalt och horisontalt. Liksom. Men vi kommer att komma mera till de här. Absolut. Öppna upp de här burkarna. Och det är ju det egentligen det som jag fascineras av, är det att det är så enkelt det här med kommunikation och att bli bemött och bemöta andra människor. Vi har alla verktyg som vi behöver. Två öron, en mun, och där har vi det. Och ögon också, ja. Kroppen. Men i varje fall. Och då får vi det så struligt. Då kan vi strula till den här helheten så att det blir liksom vad det blir. Eller att du för 10 år sedan har skrivit gradu om de här frågorna. Och att du, om du diskuterar med människor, många säger att jo, det här är jätteviktigt. Men sen när man ska göra det i praktiken, varför försvinner det då? Varför blir det inte av? Vad är det som sker däremellan? Liksom det att man kommer så långt att det här är viktigt. Till att, nå, vi har inte tid. Som redan förstås handlar om att det finns strukturer som inte möjliggör alltid den här liksom, att föra vidare som en copy-paste från någon slags teori eller forskning. Det måste ju anammas och det måste ju ombearbetas. Men det är långt, långt, tänker jag mig, handlar det om en attitydfråga. Det är inte en teknikfråga utan en attitydfråga. Och det handlar inte bara om de som jobbar konkret. Nej. I det här operativa arbetet med de här, om det sen är elever eller barn eller unga eller familjer, det handlar om ledningen. Och det är ju det här, är ju liksom, här står ju för män står det. Där. Det här är en webbutbildning för män. Alltså de är så viktiga i det här, att man både ger lov och att man leder det här kulturförändringen. Ja. Men det kanske är sån här som, lite som en introduktion här nu, som reflektion och introduktion till den här dagen. Vi tänkte som så att vi skulle börja med en uppgift som ni får börja eller jobba parvis. Och där ute också hoppas ni får har så pass mycket gäng med er att ni får par. Om inte så kan det förstås vara 3 personer också. Och ni börjar säkert så här, antar jag. Ni börjar så här. Okej, bra. Ni kan gissa vad det händer sen lite efter det. Men alltså, frågan är det att ni måste välja en roll. Rollen heter A och B. Så välj vem som är A och vem som är B. Bra. Och A. Jag måste duscha mig lite så här. Okej. A, du ska fråga B. Varför är du här idag? Så har du en annan fråga. Varför är det viktigt för dig? A, du har dessa 2 frågor, ingenting annat. B, du har 2 minuter tid på dig att berätta varför du är här idag och varför det är viktigt för dig. Och A, du får fråga på nytt den här frågan om du så önskar eller vill. Antingen börjar du med den, fortsätter med den eller frågar fast båda samtidigt eller efter varandra. Hur som helst, men mera än det här har du inte, sen har du 2 öron. Och B, du berättar. När 2 minuter har gått så switchar ni om. Mellan jag tar tid och säger att 2 minuter har gått, då frågar B av A. Varför är du här idag? Varför är det viktigt för dig? Okej. Bra. Okej. Bra. Tack.
Det var den 2 minuter. Då får ni byta par. Här går det ju ganska enkelt att vem varifrån ni ska söka en ny kollega. Och igen så får ni lika väl där. Ni ska byta, switcha, ni ska ha en ny person framför er eller sitta med en ny person. Och det är helt samma. A, kom ihåg, välj vem som är A, vem som är B. Bra. Okej. A. Det är alltså samma fråga. Varför är det här idag? Varför är det viktigt för dig? När det här 1,5 minut har gått så vänder vi om. Här är en regel. Och den regeln är det att under den här 1,5 minuten så får du inte säga någonting av det vad du sa under de här 2 minuterna som du just sa. Ingenting av den 2 minuten får du säga under den här 1,5 minuten. Okej. A, du kan fråga B. Varför är det här idag? Varför är det viktigt för dig? 1,5 minut. Varsågod. Okej. Okay. Så. Tack. Då har den tiden gått. Vi skulle kunna fortsätta, men det där, vi sätter stopp för det här. Men tankar kring det här. Vad hände? Vad var det? Ni får gärna komma med här nu sen också och kommentera och skicka WhatsApp och sånt. Så varsågod. Det som ju var intressant var att vi sen skulle inte fick säga någonting alls. Ja. Från föregående, för jag hade ju redan tänkt att ja, men nu säger jag ju lite samma sak. Nu behöver jag ju inte fundera så mycket. Men det gav ju också sen nya tankar. Ändå också för mig själv. Om hur jag vill att dialog ska gå vidare. Och speciellt kanske om det som jag tror att är det svåraste med dialog är det här att gå, som du startar här med att det här är en unik situation och att komma till varje möte, speciellt kanske med familjer som nu är närmast mina tankar, men du är för det vidare då i vårt samarbete i kommunen, att jag kan gå in i ett möte om det är en familj eller samarbetspartner och tänka att de tankarna jag har om den jag möter så är faktiskt bara mina tankar och det är kanske inte alls sant. Mm. Ja. Så det är det jag nu tänker på. Det är dina tankar och det är nya tankar som kom i och med nu det här. Andra kommentarer. Hur den upplevelse, vad hände? No, jag tänkte här, det kom ganska så där starkt där, hur liksom mångfacetterat en dialog kan vara. Det är inte liksom bara det här inom arbetsgemenskapen, utan det är liksom också samarbetspartner och det är klienter och det är kanske en inre dialog som man borde föra med sig själv och liksom hur högaktuellt det är hela tiden. Och sen tänkte jag på det här som du sa i början här, att vi har verktygen. Alla har de här verktygen. Mm. Vi har öron, vi har ögon och vi har en mun. Mm. Men sen ska också liksom kroppen samarbeta tillsammans med de här. Ett kroppsspråk kan prata helt annat än vad munnen säger. Absolut. Att hur liksom det också är viktigt i det här dialogiska och växelverkan. Många nya tankar. Okej. Hade du en som du ville? Ja, en så här kort, jag funderar just på det här att när det är lite så här som du sa, att när man sen liksom inte fick säga det som man redan sa, så det kanske öppnade upp liksom nya perspektiv, när man fick liksom tänka om lite. Först tänkte jag att oj nej, vad ska jag nu säga? Men sen plötsligt så kom jag på det ändå. Och så förde jag, det blev liksom en helt annan grej sen som jag tog upp. Och lite det här som du sa, som vikten av den här dialogen och någonting som egentligen liksom genomsyrar det så många, liksom, jag tänker där vi jobbar med människor, hur vi har egentligen, det är så enkla saker men det blir så otroligt svåra. Och det är helt, alltså, det är så intressant hur det blir så. Har det kommit några kommentarer annanstans ifrån kanske? Ja, okej. Okay. Ja. Vill du säga? Nej. Ja, det är bra. Ja. Du får inte säga någonting av det som de har sagt här.
att om man lämnar här sig till sist så betyder det att du får liksom den rollen att hur som helst. Ja, men vad är det som hämtar nya tankar? Till exempel, vad var det som gjorde att det kom nya tankar? Det är ju det här att du måste själv fundera på ett nytt sätt. Och gå in i dig själv och tänka. Ja. Just det här att gå in i dig själv och fundera på ett annat sätt. Att varför är jag här? Att nu hade jag sagt det som jag själv tänkt, men kanske det finns andra liksom, som ligger i bakgrunden för att jag är med här idag. Ja. Och på ett annat sätt, att man måste ju jobba med sig själv också och sina tankar hela tiden. Absolut. Det är ju det handlar om. Egentligen, alltså, jag menar i vilka arbete, vad ni gör och sånt här, att liksom, där också handlar det om att känna sig själv. Men jag menar liksom att lätt kommer vi ju åt till det att vi kan berätta liksom en sån här jargongspråk har vi ju. Om vi ska inte känna varandra så använder vi det för att det är ganska tryggt. Men varför är jag egentligen här? Varför väljer jag att komma hit istället för att vara på jobb? Därför, jag vet att jag har ändå jobb där också. Uppgifter som jag borde göra. Så väljer jag att komma hit. Och varför kommer jag hit? Och varför är det viktigt för mig att komma hit? Och de här frågorna, alltså, som i all sin enkelhet. Så ni kanske märker att när det kommer nya tankar. Om vi skulle ha fortsatt med det här. Så kunde det ha gått så att det började hämta in värdefrågor. Varför fråga i den här formen är en bra fråga. Inte i den formen att det hämtar kausaliteten. Varför är du sån där? Utan varför är det viktigt för dig att du är här idag? Jag har inte kommit att tänka på att det. Där, när jag blev skickad hit. Okej, okay. När du blev skickad hit. Nu är du här. Vad kan du tänka dig? Varför är det viktigt för dig ändå dock, trots allt att vara här? Sånt. Ja. Och det är det som när vi kommer att tala om det här med dialoger och dialogism som är kanske ett nytt ord för en del. Så det som vi kan ta med härifrån också är det här att struktur skapar möjligheter. Om jag inte skulle ha satt er i den här strukturen skulle ni kanske inte ha kommit så klart att tänka på de här. De skulle kanske ha funnits här under dagen. Det finns tid, det finns struktur. Par, byt, gör, först en, sen en annan. Så det här är liksom en någon slags förutsättning till att vi har möjlighet att kunna uppnå nya tankar. För de nya tankarna kommer och så går de i vardagen. Det kommer, det går. Och så säger någon annan, hej, jag har den här tanken. Jo, jag har inte tid med det. Nej, han har lite på den tanken. Sen kommer jag inte mer ihåg kanske den tanken. Om den inte är så viktig att liksom hålla fast vid den och skriva den på väggen eller vad som helst. I alla fall struktur, medvetande och attityd. Det här är viktigt för mig. Det här är viktigt för oss. För vi vet när vi gör så här så kan det skapa nya möjligheter, skapa något annat. Tankar. Ja, jag kommer faktiskt att tänka på en alldeles praktisk situation nu, märkligt nog. För jag sov över hos min son i natt, där också ett barnbarn, han som är då 2 år. Och vi såg på Pikku Kakkonen. Och i Pikku Kakkonen så fanns det då en snutt där det var en riddare som ville berätta en saga. Men ingen ville höra på honom. Och ingen hade tid. Och han blev liksom riktigt ledsen. Han hade en bra rekvisit, han hade en bra tanke, men ingen ville höra på honom. Och jag märkte ju på den här 2-åringen att han blev olycklig för att inte han liksom blev hörd, den här ritade figuren där. Så jag märkte att jag berördes egentligen ganska starkt av det här. Att också barn utsätts liksom i program i TV för att tänka på de här samma sakerna, att bli hörd. Och vi kommer ju att återkomma också här idag till sådana videosnuttar där det just handlar om det här att barn berättar. Att på vilket sätt vill man bli hörd? Så att
Jag får faktiskt riktigt så här konkret att tänka på det här. Att ja, så kan det vara att barn liksom, tror jag, upplever väldigt starkt det som är rätt och det som borde vara rätt. Och hur liksom observanta vi borde vara vi vuxna för att liksom lyssna in. Och hur viktigt det är att vi har barnen med i vårt arbete på olika plan och olika sätt. Ja. Okej, om vi börjar gå in i ordets mening. Jag funderar också på det där att ordet dialog, som är grunden till ordet dialogism och något lite annat. Men om vi börjar med det ordet, så vad betyder det för er? Vad handlar det om eller vad betyder det för er? Hos, för er? Jag vet inte om man kan kalla det modeord, men det är hemskt mycket som det används. Men vad betyder det? Att utbyta tankar. Endera då med någon annan eller ibland kanske man får en dialog med sig själv. Nej, utbyta tankar. Det är det att lyssna och att inte dra snabba slutsatser. Utan orka lyssna och att stå ut att den har andra åsikter än jag och ändå orka fortsätta och lyssna och ta till mig att hon tycker eller han har en annan åsikt som jag, men det är ändå okej och vi kan ändå fortsätta diskussionen. Ja. Jag tänker på samskapande, det vill säga att det sker liksom en sån här växelverkan där man då lyssnar på den andra och liksom, vad ska man säga, genom den här dialogen så skapar man någonting tillsammans där båda liksom har varit delaktiga. Jag tänker på diskussion, kommunikation utan fördomar. Yes, bra. Hur lät det här? Det lät intressant det här. Jag tänker samskapande. Då börjar vi liksom närma oss den här dialogismen, tycker jag. På något sätt. Att jag tänker så här just att ingen äger liksom den här egentliga sanningen eller slutprodukten från början, utan man skapar den liksom i den här samverkan, i den här interaktionen. Just det. Samskapande. Det var ett intressant svenskt ord. Ja, ett nytt liksom så här som säger någonting annat än, ja. Men också det här att lyssna in och att ta till sig och omformulera i sin egen inom sig själv det vad den andra säger och att det kan bidra till att det som kommer ut ur min mun är någonting annat än det vad jag egentligen hade tänkt från början. Absolut. Det är ju det. Det är ju det. Och det är där jag tänker vi som ibland som experter, professionella liksom i våra egna skrån, att vi tycker att det här kan jag, barnskydd kan jag kan vuxen socialt arbete, jag kan dela, och då har man färdigt liksom, när man går till ett nätverksmöte där man träffar familjen och kanske andra då aktörer, professionella, så har man en egen tanke om att det är ju det här som det måste leda till, liksom, det här mötet. Men det kan hända att det inte alls är så. Nej. Det är det som är det spännande. Så kommer säkert att återkomma liksom till det tema under dagen. Men jag tycker det är det som är det fascinerande med de här nätverksmötena. Att inte man har de här förutfattade meningarna. Och att man skapar någonting tillsammans. Det händer någonting i rummet som gör att den här slutprodukten kan vara liksom en annan och att man där tar in den som det gäller, det här temat. Det här är det allra svåraste, för här kommer ändå makten in och att det är på riktigt. För att vi kan ju ha ett fint nätverksmöte med en familj
och vi försöker tänka att resultatet kan bli vad det blir, men vad blir det sen ändå? Det finns ändå de där maktstrukturerna. Mm. Och jag tänker att det här med dialog är ju i dagens världsläge så håller det ju på att försvinna på alla nivåer på något sätt. Mm. Så det är ju ett jätteviktigt tema, men det känns som att vi är, någonstans måste man börja och någonstans har man hållit på jättelänge och ändå håller vi på att tappa det, och det tycker jag är skrämmande. Ja, en viktig synvinkel är där. Det finns ju liksom den här makten som kommer till exempel från lagstiftningen som ska följas. Och från det så kan man inte liksom avvika i princip. Det finns ju tolkningsmöjligheter, men att i den bemärkelsen liksom, så det där. Men det är kanske frågan om tillsammans. Att den här makten inte behöver vara underkuvande makt. När det är frågan om till exempel barnskydd. Utan att det blir liksom någonstans så här tillsammans. Med liksom verklighet. För att det är just det här att det blir ett samarbete. Istället för att det blir liksom något som man måste. Det alltid måste sträva. Det finns ju en situation där det kanske inte går att göra det. Men liksom, när jag sa att det är frågan om attityd. Hur går vi in i de här att tillsammans möjliggöra det. Och då kommer de här strukturfrågorna kanske tid, resurs, ork och sånt här. Mm. Och jag tror också det att ju tidigare, och det är väl det kanske där som den här kulturförändringen liksom inom olika verksamheter behöver komma in, att ju tidigare vi kommer in liksom i den här lågtröskelverksamheten där vi kan stödja i ett tidigt skede, ju mindre makt behöver man liksom använda när det inte är så mycket lagar och sånt som styr hur man liksom måste göra i en viss profession. Utan man kan liksom lyssna in och man kan liksom hitta mer alternativ, kanske. Ja. Kanske jag får att jag håller det här. Men jag tänker kanske inte så mycket på barnskydd här faktiskt, utan mer också på hur det är i en kommunal organisation redan. Och till exempel att varför inte de här nätverksmötena gick vidare, därför att ledningen var inte med. Den makten fanns inte där, att ledningen skulle ha sagt att nu ska det användas nätverkskonsultmöten i skolorna. Jag tänker på hur Lappe har varit i Raseborg, där inte vi har haft ledningen med. Och vi har ingen makt, vi som har suttit där och funderat på de här frågorna. Jag tänker mer på också på den biten, att den här dialogen måste börja högt uppe. Ja, du har alldeles rätt, och det är där jag tycker liksom att vi behöver föra tillbaka det här nu, för att vi ska liksom ha en behållning också av Lappe och av mycket, mycket annat vi lär oss, behöver vi föra upp det liksom till den nivån, och då är inte bara liksom våra egna chefer, utan det är chefer så här som behöver börja prata. Minst i en kommun så är det liksom det är bildningen och det är tekniken och det är sociala och det är äldre servicen och det är hälsovården. Det är hälsovården som har så mycket lågtröskelverksamhet också. Rådgivning. Ja. Och det kanske, jag hoppas att dit kommer vi. Ja. från sen liksom när den där praktiken. På eftermiddag närmast liksom, praktiska frågor och sen därifrån förstås genomförande också. Men att om vi går in i liksom de här detaljerna som den här dialogismen, så kunde vi sätta nästa bild där, som om du Eivor kan lite öppna den här, vad bilden hänvisar eller handlar om. Ja, ja det här, hitta den här just för att jag tyckte det hela det här temat när jag bekantade mig med det, och då hade vi, jag var också faktiskt med här på måndagen och lyssnade på den här finskspråkiga tillställningen som var då, och det var viktigt för mig att lyssna in att vad är det vi liksom, vilken kontext ska vi prata om, var ska vi finnas idag, så att hela den här diaserien som vi har här är då en översättning från det som Katja och Päivi hade på måndagen. Och när jag gick igenom den så gick min inre dialog tillbaka till just det här min gradu och det vad vi jobbar med i skolan. Och då skapar vi den här bilden
För att då hade vi också ett behov för 10 år sedan att fundera på att vad är dialogism. Och jag hade översatt det här dialogisus till dialogism och Mika skrev till mig i e-post. Och jag har googlat, det finns inte liksom ett, det finns inte ett sånt ord. Ja. Ja. Och jag sa att ja, det fanns för 10 år sedan, och det är ju så här att ord skapas för att det är någon som eldsjäl går väldigt djupt in i en tanke som man har läst av någon guru någonstans. Och det gjorde vi också då med skolkuratorn, och då landade vi ganska länge på just den här dialogismen. Och på något sätt blev det den här bilden för mig. Jag kommer ihåg ändå liksom när jag ritar till den liksom att det är det här gränsområdet som man skapar där det kan uppstå en ny gemensam förståelse. Det var väl det som blev liksom den här kärnan i det vad vi tänkte liksom att den här dialogismen då var, fast det finns mycket finare ord kring den, men jag tycker inte att det är de fina orden som är viktiga här, utan det är just det här att man inte kommer med de här förutfattade meningarna, utan att man har ändå den här öppenheten så att det kan liksom skapas en ny gemensam förståelse för någonting. Och det tycker jag här, ett bra ord som kom här är det här att det är frågan om, det är alltså frågan om samskapande. För att kunna liksom komma fram till en ny liksom gemensam förståelse. Den är ju en gemensam förståelse som är här. För att hos oss alla så finns det en annan liksom förståelse av det som finns där. Men det måste vi alltid komma ihåg att vi tolkar hela tiden, eftersom det faller in, den här informationen faller in i vår verklighet som är annorlunda och olika från varandra. Ja. Så vad är tillräckligt av det här förståelsen, så att när vi går därifrån så har vi liksom en uppfattning om att vi är på väg åt det hållet dit. Ja. Så inom det här som liksom det här, det är ju också liksom ett, vad ska vi kalla det, dialog kan vara liksom en ett verktyg. Men dialogism är mera ett sätt att finnas till eller ett sätt att man ska kunna tänka eller du sa det så bra här på före vi börjar liksom just om det här att det är liksom en livssyn. En livssyn egentligen, det är en etik också, det är en världsbild, det är någonting som man, jag tänker på att har vi varit med på sådana, har vi sådana upplevelser av sådana nätverksmöten där det liksom har uppstått en, kunna födas en ny gemensam förståelse för någonting. Och vad är det för typ av möten som, hur lyckas man skapa sådana möten? Han har varit med där i något sånt här som skulle kunna likna liksom av att det har funnits en massa gemensam förståelse. Vi antar ju att det finns gemensam förståelse. Men den här bilden föddes ju av det att vi då hade de här nätverksmötena tillsammans i skolan med elever som skulle gå ut grundskolan och in i andra stadiets utbildning, och där lärarna i grundskolan hade en oro för att vad händer med dem sen de har tryckt gott där då 9 år och fått ganska mycket stöd, och sen ska de in i en ny verklighet, i en ny miljö med nya lärare. Att hur får de rätt stöd för att klara det med de förutsättningar de har då att fortsätta, eftersom det har funnits då specialarrangemang och så. Och det som åtminstone blev liksom som en sån här höjdpunkt i de mötena, vi hade väl kanske 6-8 sådana här möten som vi då granskade, var det att det fanns liksom en förutsägbart tema. Det fanns liksom en agenda för de här mötena som de här ungdomarna, eleverna, hade varit med och skapat.
Och de visste vem som skulle vara med och de visste liksom vad som skulle hända under det här mötet. Och det ledde till att man kunde liksom hitta svar på den här frågan. Att vad ska hända? Hur går processen vidare? Och vem ska göra vad med vem och när framåt? Och det blev liksom en trygg situation där det kunde skapas nya saker. Att det är liksom för mig en så här väldigt konkret sak, och det är någonting av de bästa mötena jag har upplevt som kommunaltjänsteman, där jag tror att kaotiska möten är det när man inte riktigt vet, man kommer till olika palavrar, när det är barnskydd eller det är psyk eller det kan vara oro i skolan eller någonting, och man inte riktigt har en klar agenda att vad är det som ska hända, vad förväntar man sig liksom att vi ska lösa under det här mötet. Och då blir det väldigt kaotiskt, för då kommer man väldigt starkt med sin egen dialog i huvudet färdigt, och man tänker inte kanske liksom att men här är det här nya som vi ska skapa tillsammans och som inte fast i det vad jag tycker som känns det. Och så går man ofta ut från de här mötena utan att riktigt veta, men vad pratar vi om liksom, och är familjen med där, så kan det vara ganska kaotiska situationer. Jag kommer att tänka på det här nu, bara för det här liksom togs upp i de böcker jag då liksom granskar ganska mycket liksom, just med de här, och Tom Marshall var ju en sån här som nog liksom tog upp ganska rakt på sak liksom såna här kaotiska situationer. Och när man liksom riktigt för den här inre dialogen, så är det kanske att man blir fast just i det här tänket. Att jag är ju expert på mitt område. Att det är ju det som, nu är det här gäller, nu är det här och nu liksom är det vad jag tycker som borde gälla mer än vad någon annan tycker. Ja. Det blev en ganska lång dialog, men så här liksom är min upplevelse av det här. Men har någon annan och annat kommentarer? Kommentera. Jag skulle kommentera det där på det viset att kanske att jag skulle ändå vilja säga att de flesta möten har någon slags agenda som vi går till. Men hur mycket handlar det om det att man har kanske lite fel förväntningar på samarbetsparten, att vad kan liksom, man har kanske den här inre dialogen, en sån tanke att nu kommer äntligen den här sektorn med, nu får vi äntligen den här med, att nu fixar de det här. Och man kanske inte pratar riktigt så där, öppnar upp det här liksom, att vad kan man göra för den här, nu tänker jag på klientsituationen. Jag vet inte, men det slog mig bara här liksom så här nu, att kan det ha någonting också i sig, det här att man har liksom förväntningar på varandra som man inte pratar liksom högt om i ett möte, utan agendan är klar och sen kanske man kommer lite ut från de här mötena, att det gick inte så som jag hade tänkt, men man hade inte riktigt pratat om sina förväntningar. Ja, absolut, det är en bra point där, för att sen blir det besvikelse och så blir det beskyllningar. Att den där eller den där, alltså att de gör inte någonting eller den där gör inte någonting. Vi har ju hållit på här i ett halvår och det händer ingenting. Nu när vi äntligen får det här mötet så händer det ändå ingenting. Mika gav en vink om här nu att nu borde vi vända blad. Ja. Inte sant? No, ja, jag tänker mig att det där, vi har kommit till andra. Eller? Men vi har pratat ganska mycket om de här kommande det. Också. Det är faktiskt på det sättet att men vi har en struktur och vi går till följande. Jo, det är det här dagens innehåll. Så vi är ganska långt in på förmiddagen egentligen redan nu med det vad vi har gått igenom och om den här verksamhetskulturen och dialog och växelverkan mellan olika aktörer. Att det är det som är den här morgonförmiddagens program fram till 11:30 när vi går på lunch. Och sen på eftermiddagen så då går vi igenom de här redskapen då mera och hur man kan använda sig av den här webbutbildningen och tittar lite på exempel där. Vi kan ta nästa. Ja, det här har vi egentligen också Mika varit inne på redan. Ja, och kanske just den här frågan om att expert i vad eller med vad eller hur man nu säger det. Alltså sakkunnig.
För att det där, det är ju inte meningen att, att, den, eller alltså att man ska veta vilken expertis jag har. Vad är det som jag är expert på när jag kommer dit som då skolkurator eller socialarbetare eller någonting. För jag är inte expert på den här personens liv. Utan hon eller han är expert på sitt eget. Mm. I den bemärkelsen. Sak, kunnig, asiantuntija och asiantuntija. Ihopskrivet eller skilt. Så att den här liksom attityden eller den liksom bemötande är det. Att om den, för de här nätverksmötena som har den här strukturen, så har ju kunderna, klienterna, familjerna, liksom medlemmarna sagt att det är det finaste i de här är det att de får tala till punkt. Mm. För att de andra sorters, det här liksom en upplevelse av att många andra liksom möten är sådana, träffar sådana, att de har, liksom, de har tankar och frågor, de funderar kring sitt eget liv och familjens situation. Och de har till och med lösningsmodeller eller möjligheter eller idéer, men de får inte fram dem. För den här expertisen kommer så starkt där. Mm. Som säger den här expertisen, alltså säger det, intressant tanke, men vi gör så här. Så hur skapar vi möjligheter och kan finnas i de här träffarna på ett sånt sätt att intressant, berätta mera. Mm. Det här har vi inte kommit att tänka på, eller ja, wow, låt komma. Mm. Ja. Och så kommer det där. Och det blir inte en fight där. Att vi har rätt, eller jag har rätt. Du har en bra idé, men det kommer inte i fråga i det här fallet. Mm. Så sånt. Ja. Nu kommer vi att titta också på en del såna här små videosnuttar. Nu kommer det en sån och jag hoppas nu att Veronica då kommer att hitta den där så att vi kommer fram till den och vi lyssnar på den här är nu då på finska. I det här skedet, de kommer att komma på svenska de här också nästa vecka. Tror. Som är textad. Ja. Och det här, sen efter det här så har vi en sån här diskussion två och två kring att vad tänker ni kring det här efter att ni har sett på den här? Och då klipper vi av och så diskuterar vi igen en stund tillsammans. Okay. Här är några sådana här videosnuttar som vi tittar på. De finns också, de här är plockade från det här webbutbildningsmaterialet. Keskeinen asia on se, että miten johtamisessa saadaan se näkökulma esimerkiksi lapsen ja nuoren ympärille ja hänen niin kuin tarpeistaan lähteväksi. Selvästi eletään tällä hetkellä semmoista maailmaa, jossa niin kuin suomalainen yhteiskunta on muuttunut niin, että niiden lasten ja nuorten lähtökohdat ja tarpeet on entistä moninaisempia. Silloin on kysymys siitä, että miten sitten esimerkiksi palvelujärjestelmä kykenee ymmärtämään sitä moninaistumista. Ja sen takia tavallaan tarvitaan sitä, niin kuin sitä dialogia ja sitä kuulemista ja sitä, että me ei tavallaan niin kuin lähdetä se oma professio niin kuin työkalu kädessä ratkaisemaan sitä ongelmaa, vaan maltetaan ensin pysähtyä mielellään yhdessä niin kuin kuuntelemaan, että mikä se ongelma on, mitä ollaan ratkaisemassa. Mulle tietysti niin kuin se tärkein kysymys siinä johtamisessa on tavallaan se, että miten niin kuin ymmärretään se kun laajempi systeemi, joka siihen lapseen ja nuoreen liittyy. Että mä koen, että se on niin kuin tosi tosi tärkeä osa sitä johtamista, että osataan tehdä myöskin sitä näkyväksi. Ja niin kuin sitä kautta päästä sitten niihin käytännön tarpeisiin kiinni. Puhutaan semmoista kieltä, mitä se lapsi ja nuori itse ymmärtää. Koska silloin niin kuin täytyy riisua aika paljon sitä niin kuin professiota pois. Ja usein silloin sit tulee semmoisia termejä, jotka myöskin niin kuin yli sektorirajojen tulee ymmärretyksi. Nu kunde vi ha en alldeles så här två minuters
lite diskussion kring det här, så här två och två och två, att vad väckte det här, och är det några nya tankar som kommer, och ni som är där på distans så funderar också tillsammans i par eller i grupp eller hur ni gör det där, och så återkommer vi om 2 minuter. Ja, jag tror att 2 minuter har säkert gått nu. Okej. Bra, tackar. Nu får ni vill dela med er från vad ni diskuterar och tog upp här. Ni här. Samma tanke. Ta det där känslan. Vi har ju samma tankar om hur vi säger det liksom. Ja. Vi får hjälpas åt här. Så där i korthet så diskuterar vi mycket det här kring när man gör beslut, på vilken nivå man än gör beslutet, kanske allt från riksdagsbeslut ner till någon mindre organisation. Att tänker vi sist och slutligen alltid på barnets bästa. Att från vems synvinkel gör man beslutet, och hur heltäckande är det liksom i barnets bästa, om man tänker liksom från den sidan. Kan du säga det ännu klarare? Ja, jag kan fortsätta. Ja, när vi funderar lite kring liksom, jag tänker på alla liksom, vad ska man säga, nivåer i samhället. Att det kanske låter fint till pappers, men sen när man ser det så här i praktiken, att hur det fungerar, så funderar man att är det faktiskt nu så att det här barnen mår bra, den unga mår bra. Och som en sån här ett konkret exempel, så har vi den nya reformen då för andra stadie och yrkesskola, där det har lett till att många unga så har inte närstudier. Alltså de har ju delvis, men att de är ganska lite i skolan. Eller att och där tänker man att är det faktiskt barnets bästa, du är 16 år, att du inte har liksom de här rutinerna som egentligen är det viktigaste i den åldern att skapa. Mm. Att ganska... Vi lämnar dem ensamma, tycker jag. Vi överger dem. Och då funderar jag till vems hur har vi kommit fram till det här att det ska bli så? Jag vet inte. Ja. Men jag på det sättet, vad hörde du henne säga? Ja. Och det som jag tyckte att var jätteintressant som hon här kom upp fram till är också det här med att det kanske sen finns en tidsbrist också när man ska föra eller komma till ett möte tillsammans, och då kanske tiden blir sätter så här att det blir gränser och man kanske blir lite stressad och man tar kanske förhastade beslut också. Att man kanske ibland borde backa och fundera på riktigt att vem tänker vi och för vem gör vi det här beslutet. Ja, det är en sak. Och sen det här som jag tänker att det är jätteutmanande hela tiden är att inte förstå för fort. För om vi hör om vi är tillsammans på ett möte med en familj och familjen förklarar hur de har det och vad de tycker och tänker, så börjar det genast tankarna snurra, och ganska snabbt så tänker jag men det är nog så här. Och så säger man, är det kanske på det här sättet? Och då har jag redan gått för långt. För då har jag redan dragit min slutsats och säger ett påstående. Och då är det som börjar leva vidare. Istället för att orka ännu vänta och fråga mera. Och tänka att det kanske inte alls är så som jag nu säger. Mm. Och det är det här jag önskar att vi ska komma till. Ja. Spinner ännu vidare på det här som du sa, som jag tänker just att när man sitter många tillsammans, så hemskt lätt så sker det ju liksom, vi tolkar så på olika sätt. Om vi aldrig liksom i princip sammanfattar att hörde jag rätt, förstod jag det rätt, utan vi bara liksom fortsätter, så går vi alla hem och så har jag nu tolkat det på mitt sätt. Och så man säger, va? Att hur gick det så här? Att jag sa ju. Men att just det här att hela tiden kolla att vad är det här du sa? Jag kan kommentera vidare på det där, att det där kan man ju redan lite kanske se när man har kollegan med. Att man har kunnat uppfatta och tolka på olika vis ett möte, fast man sitter på samma möte. Just för att man inte kanske riktigt kollar. Mm.
Ja, absolut. Just de här ingredienserna bland annat är bra att vara medveten om. Och vad kan man göra med den här medvetenheten om att det är så här att det finns liksom, jag vet inte, det är inte en fallgropa kanske som så, men det där, hur gör vi den här, att det blir alltså en gemensam fråga. Att den här tanken som jag har, att det blir liksom inte i den formen, alltså att jag har en tanke att så här ska det vara. Eller blir det så att det blir där, att jag kastar den där på golvet och säger att jag har en sån här tanke, vad väcker det för tanke hos dig? Eller hos er, eller så här, att vi liksom sätter den där och så funderar vi omkring lite den, det där, vad det väcker. Nu har vi faktiskt några kommentarer här. Okej. Kan vi ta dem här emellan? Ja, men alltså först var det en kommentar som att ni kommer kanske att tala om det mer, ni har funderat på hur viktiga strukturerna blir för nätverksmöten ju mer kaotisk situationen är. Och sen kommer en annan kommentar att det var en viktig poäng att skala av yrkesjargong och begrepp vi använder i arbetet, såsom alla förkortningar, lapes, sote och så vidare. Här har jag tänkt att läsa könlitteratur tillsammans i sektoröverskridande nätverk bidrar till att vi inte håller oss till en professionsmark för att skapa en delad förståelse. Bra synvinkel. Alltså, alltså när det är kaos så det är bra att ha struktur. Ja, för det inger trygghet. Det är ju helt liksom psykologiskt sånt här som vi alla vet att det är så. Men sen är det frågan om kaotiska situationer. Så vad gör vi då? Skapar vi då strukturer eller hamnar med själv i den här liksom kaotiska, eftersom vi kommer också från eventuellt alltså lite kaotisk arbetssituation. Att det inte finns bara det här enda fallet utan det finns 35 olika. Och så kommer man dit. Så liksom, att hur skapar vi, hur har vi liksom, hur orkar jag eller vi gå in i den här att hej, nu ger vi den här strukturen och nu ger vi den här tiden. När det där, det är den känslan att det finns brist på tiden. I och för sig så kan det, jag menar tid finns det alltid lika mycket. Det är ju från strukturella frågor det kanske handlar om. Men jag menar absolut, det som den här Esa Eriksson och Tom Anchin i tidernas morgon liksom kom fram med, att vi behöver skapa struktur för att det liksom att det är tydligt för de som deltar. Till och med den strukturen att alla får samma frågor. När det är frågor om familj och när det är frågor om de professionella så får de samma frågor. Att så pass långt till och med struktur. Och det skapar trygghet för jag vet att nästa fråga kommer till mig och det är samma fråga. Förutom att den liksom frågas lite till eftersom man behöver lite mer information. Så på vilket sätt skapar du, ni, struktur i er vardag som inte behöver vara direkt liksom 3 timmars nätverksmöten utan att liksom i möte med en elev, studerande eller en familj, en klient så här. Du hade en kommentar du ville dela med dig. Nej. Jag tänkte bara när du sa om det här med 35 case när man har, så tänker jag att vilken utmaning det är när man har ett inre kaos att försöka skapa en struktur liksom, utanför om allt är liksom helt kaotiskt inom en. Så det var bara... Ja. Men jag menar liksom att det är inte antingen eller, alltså kaotiskt och struktur, utan jag tycker att det hör till det här professionella i och för sig att man klarar av att skapa tillräckligt struktur i det vad man har som fält som man jobbar med. Men det där, men jag tror att det kunde finnas mera av det. Och jag menar struktur skapar man till exempel genom att ha pauser. Att ta steg bakåt, ha en liten paus eller längre paus. Och det här just att när man skapar struktur så är det kanske viktigt också att man i början av mötet till exempel säger att hur har jag tänkt att det här mötet kommer att se ut och vad tar vi upp och så att alla vet om genast från första början att så här kommer det. Ja. Här kanske vi har sen en paus att man vet färdigt och inte bara tänker att jag har byggt upp min struktur och vi går efter den men ingen annan
vet om det. Ja. Och den här strukturen i frågan om tid till exempel, att man inte pressar in för mycket i den tiden, att man liksom den som jag vet inte, leder eller har ansvar, det är ju också en svår fråga, för att vem vill ha ansvar i när det är frågan om ett sånt här, till exempel nätverksmöte eller träff med en familj, att på det sättet ansvar, det faller på mitt bord att liksom jobba vidare med det här, på vilket sätt är det här gemensamma liksom också så att vi delar med varandra liksom ansvar som kan komma, man kan komma överens om där. För när det blir kaotiskt och när det blir mycket så betyder ju också att vi skyddar oss själva. Vi kommer inte på möten, vi drar tar avstånd och när det är frågan om vem skulle kunna ta det här, det är tyst i hela rummet. För ingen vill ha det, för jag tänkte okej, det är 36 casen kommer till mig nu om jag tar liksom och säger att jag skulle kunna göra det här. Men om man säger att jag kan göra det här, så får man allt. Är det en sån tanke eller rädsla har man liksom att det där, just att det här, på vilket sätt strukturerar vi det här mötet? Under det här mötet så behandlar vi det här och inte något annat. För att det är också den här känslomässiga kaoset som kan komma där liksom. Att, men vi behöver göra allt nu på samma gång så att vi får det här. Nej, vi gör liksom en struktur också i tidtabellen. Nästa träff är där, vem träffas då? Okej. Jag tänkte kanske också med det här med när man har arbetsteam. Så det som jag har lagt märke till ganska ofta på många olika ställen. Mm. Att när man har de här svåra frågorna så sätter man dem sist i agendan. För det är liksom det man inte vill gå in på. Och så hoppas man att liksom tiden ska ta slut. När man de facto borde liksom, för alla sitter och väntar på det. Ja. Att när, om man är fokuserad på det. Så man har svårt att liksom fokusera ens på de här frågorna före. Och så är det alltid så att men vi hann inte idag heller. Så att jaha. Så det är också kanske att våga ta tag i de här svåra sakerna och våga diskutera dem. Så tror jag skulle vara jätteviktigt för oss. Ja. Och den här tryggheten finns ju också alltså för de som jobbar med de här frågorna. Att det finns liksom struktur, det finns tidtabell, det finns liksom den sorten. Så att, liksom att, det blir, att man vill inte ta tag i det eftersom det är så otydligt. Att jag har min egen fil som jag åker på liksom, och hoppas att andra kommer med eller har de, har de blivit efter eller vad är det för frågan om här? Liksom, att. Jag tänker också det att de här traditionella nätverksmötena som då hade en väldigt tydlig struktur, att det var ju väldigt långa, att det tog lång tid. Och jag kan tänka mig nu när man har knappt om tid så är det svårt liksom att avsätta tid och binda upp sig för väldigt långa möten. Sen kom socialvårdslagen, vi kommer att komma senare här också till sånt som berör socialvårdslagen som jag tycker liksom som chef och förman liksom att ha varit en väldigt bra lag. För den har givit åt tjänstemän och alla som arbetar åtminstone i en kommunal organisation den här möjligheten att kartlägga behovet av social service på ett ganska brett sätt på tvärs så att man kan bjuda in liksom aktörer och familjen liksom är den som självklart är med och väljer också vem annan kommer med och hjälper just i den här situationen. Men samtidigt så upplever jag att det finns en viss svårighet på fältet fast vi har haft liksom nu 4-5 år liksom möjlighet att praktisera det här. Att vem tar liksom det här ansvaret för det här mötet? Vem håller i trådarna och var landar det? Och det är lite samma sak. Att vill man sedan ta det här ansvaret för att föra det här vidare och vad man vill liksom att ta på sig? Ja, så det här ser jag som en utmaning åtminstone i kommunen där ärendena först liksom då ofta landar liksom i familjecentret med olika kontakttaganden och så här och sen vem behöver man få med då? För det är ju inte meningen att ärendet ska stanna där utan då behövs det faktiskt den här liksom bedömningen och aktörerna med för att få liksom en tydlig process att hur går det sen, vem gör vad med vem och när för att snabbt få det liksom vidare. Ja. Så det här har vi nog liksom en tröskel och mycket att jobba med tycker jag liksom på kommunal nivå ännu. Ja, absolut. Absolut. Fast vi har mycket redskap, liksom. Vi har socialvårdslagen och vi har liksom olika andra mallar och metoder och redskap som vi har fått. Och det här nu också, den här webbutbildningen, som igen är ett sånt här led i det här samma sak egentligen. För att få det tydligt. Ja. Ja.
Jag tänker just på många möten där vi då ber in från andra sektorer att göra en servicebedömning. Men i och med att det här kommer till oss på grund av att den här begäran och servicebedömningen kommer till oss, så finns det kvar det här från barnsynslagen ändå. Mm. Att ansvaret är där hos oss. Och fast vi sen har med från andra sektorer, jo, de är med där i starten, men sen tänker de att men det är ju ert ärende det här. Ja. Ja. Att det att socialvårdslagen kommer in på alla olika nivåer, så det är nog jättesvårt att... Det har inte liksom... Det har inte tillräckligt mycket förts fram. Och där tänker jag igen att det är ledningen också inom de andra sektorerna som inte... Jag vet inte om man kan säga att vilja se det heller, om det inte förts fram tillräckligt tydligt, eller är det kanske inte så? Ibland tänker jag att jag kanske har missförstått hela alltihop. Ja, det blir så att de som kommer utifrån så att säga, med sin expertis, de hämtar den in och lämnar den där den mån, och så går de vidare därifrån. För att när en läkare kommer till er så hämtar han den eller hon den, och sen är det bra. Ni får ha hand om det resten, att det liksom hämta mera information om det här istället för att vi håller kontakt så här, att det här liksom är... Och visst står det ju i hälsovårdslagen och det står i elevvårdslagstiftningen och allt det här liksom hänvisar man till socialvårdslagen, men kanske lagstiftarna på något sätt inte har varit tillräckligt tydliga i det här att hur viktig socialvårdslagen är över hela över hela fältet. Det är faktiskt inte liksom socialserviceavdelningen som äger socialvårdslagen, utan det är hela organisationen, hela kommunen. Ja, i praktiken tänker jag på den här andra frågan eller som fanns att när man kommer till ett nätverksmöte, så det är ju egentligen det är nätverksmöte därför att där finns människor från olika professioner, men det blir liksom inte en riktning, utan det är man samlar och sen blir det igen liksom där, vem gör med den här informationen vad? När det är på ett bord, jobba vidare med det. Jag har ju hämtat mitt, plus att det handlar om det här som handlar om den här maktfrågan och den synvinkeln, att jag kommer med min egen jargong, jag pratar mitt språk som är liksom från ur den synvinkeln, liksom att hur passar den in i det språket som finns i det här, på det här området. Och att det där som tyder på att den här gemensamma är inte gemensamt, utan det är från utgående bara för att jag delger mig liksom utgående från min profession. Och det får gärna vara. Men på vilket sätt omformuleras det till att det blir gemensamt då när det kommer liksom hälsovård, när det kommer socialvård, det kommer liksom barnsjukvård, det kommer olika, det kommer från ungdomssektorn, det kommer från församling eller vad det skulle kunna vara. Så på vilket sätt omformuleras eller finns det där liksom, och då igen en gång antar jag eller tänker att det är en attitydfråga. Att jag går och träffar där och jag kommer med det, men i den formen eller på det sättet att det stöder och hjälper den här verksamheten som finns hemma hos till exempel er, men att det blir liksom ett gemensamt ansvar ur den synvinkeln. Att jag är färdig också till fortsatt samarbete och inte bara så att jag gör en avstickare och så går jag vidare. Man har varit i den situationen att det har varit barnskyddslagen. Och då har barnskyddslagen liksom, då har barnen blivit klient inom barnskyddet. Och då är det barnskyddet som har ansvar. Men nu är det inte så. Nu kommer det under socialvårdslagen och då delar vi ansvaret. Och då blir det en besvikelse hos den där samarbetspartnerna. Ja. Men tog inte över det heller. Nu skulle ju ta det liksom. Jag skulle slippa det. Och det här är en svår sak. Det. Och då är frågan om, vad kan vi göra åt saken? Till den här frågan så har vi svar sen i slutet av dagen. Som ni har skapat, alltså inte vi, utan liksom, eller jag eller Eva, utan ni har hittat på det här går. Naja, okej. Bra. Ni som har skickat kommentarer eller fråga, har ni fått svar på era frågor eller är det någonting ännu som ni ytterligare funderar omkring det här med det där med struktur eller sen med det här med det här professionella eller proffsspråket och så här? Så återkom i så fall. Ja, vad?
Ja, det är det som vi egentligen har pratat om. Här hela tiden egentligen också. Det handlar om att tänka på ett nytt sätt. Och jag kan ju alltså konstatera det här, så här, det här är så enkelt. Ni har alltså tänkt på ett nytt sätt i den första övningen. En liten, liten detalj liksom i den här, men att liksom att ni, okej, tanken i sig som inte är nödvändigtvis alls ny. Men att tänka på ett nytt sätt kanske behöver också strukturer till att möjliggöra det att tänka på ett nytt sätt. Att den tanken har redan funnits, men när vi delar den så blir det en annorlunda innehåll eller puls i den här tanken. Och att jag delar den med någon annan eller några andra. Och man kan alltså granska tanken också kritiskt givetvis. Alla bara inte godkänner det, att det här är bra, vi tar den här. Men för att kunna göra annorlunda så behöver vi en tanke om att vad skulle det kunna vara. Hur skulle vi kunna genomföra det? Och sen den här att hur kan den liksom hitta vägen fram så att det finns mandat för detta görande i den här strukturen som sen är vad den är i praktiken. Och det behöver vi ledarskap för, men vi behöver ledning som ger alltså den här mandaten. Vi behöver nödvändigtvis ledning liksom, som skulle sitta där med, men att det behöver mandat. Ja. Det är det, så här tänker jag och märker att det är en nickar av en, att, liksom, ja. Att det finns en. Jag tror att det här liksom behöver ännu mera föra det, för att det blir tungt för dem som tänker att så här skulle vi vilja göra om man får det här mandatet och får tiden att göra det och får resurserna att göra det. Ja. Okay. Jag kan ta följande. Ja. Två olika sätt att utgå eller handla. Tidigt öppet samarbete eller fördröjt tystlåtet agerande för sig själv. Kontra alltså. Strävan är ju bland annat med det här som vi just har här, plus det här materialet och allt, att det skulle finnas, eller liksom att det skulle bli en eller möjlighet praktiskt att öka det här tidiga öppna samarbetet. Istället för sånt som det kanske, jag vet inte, här är, jag har inget praktiskt erfarenhet att jag kan inte säga så här, men jag antar till att det är mer oftare är att det är liksom ett tystlåtet agerande för mig själv. Jag funderar, jag försöker hitta svar, jag söker information, jag pratar högt någonstans men har inte riktigt tankar ännu riktigt vad det kunde vara. Vilket betyder att det finns den här fördröjda liksom processen blir längre än vad det kanske behövas och så vidare. Mm. Eftersom det många gånger handlar om att jag är professionell och jag kan de här frågorna och därmed också har hand om de här frågorna. Och sen tänker jag att jag kan ju inte kanske göra så hemskt mycket. Jag vill inte gå och knacka på hos kollegan därför för att han eller hon har tillräckligt redan nu. Jag vill inte gå över tröskeln. Att det finns kanske inte en sån kultur eller sen är det en värdefråga. Att jag gör det här och jag gör det till slut och sen är det bra så. Men när det är viktiga frågor, de här som ni tar upp, att vad är barnets bästa, eller tänker vi på barnets bästa, för att utgå från de här processerna, utgå från mig själv? Eller utgå från det att vad är den här tröskeln som jag borde gå över för att det här ska bli verklighet? Att jag tänker inte på min kollega, utan jag går ut med informationen, går ut med frågor, och sen är det kollegans ansvar att säga att hörru, det här är nu kanske lite för mycket åt mig just nu, eller vad det nu sen är. Så att den här fördröjda, tystlåtna agerande för mig själv kan leda till att vi har familjer, klienter, kunder i servicesystemet som inte kommer ut därifrån, för att det är den här strukturen som upprätthåller deras liksom klientskap.
att vi skulle få snabbare ut dem, så att säga, till, på den fronten var de skulle själva börja klara av sin vardag om vi skulle komma in i tidigt öppet samarbete. Det här är bara min tanke, jag har ingen forskning jag kan hänvisa till, den erfarenhet som jag under alla år när jag jobbar på olika håll med arbetsanledning och frågor kring det här, så får mer och mer i mitt huvud liksom den formen att vi har kunder och klienter och familjer som snurrar i det här systemet därför att vi inte har verktyg att få dem liksom till att ta ansvar, men det blir liksom inte... De kommer inte vidare, de kommer inte liksom ännu vidare, mer vidare till att de tar hand om sig själva. Tankar kring det här, för det här är som sagt bara grundar sig på min erfarenhet och mina egna tolkningar av verkligheten. Mm. Det är just det som är farligt. Man håller på för länge med det här tystlåtna agerande för sig själv, så blir det mer och mer sant. ja, det är det. Ja. Det behövs två för att se en. Alltså jag behöver min kollega i princip för att förstärka min åsikt eller tanke, eller min tanke om att hur vi skulle kunna borde, eller hur jag skulle kunna gå vidare. Det behöver inte betyda att det där, att jag ska liksom, att om jag går och frågar eller kastar ut en tanke, att det är frågan om att jag skyfflar över. Utan det är en reflektion. Alltså, hurdana kulturer har vi på arbetsplatsen när det frågar om reflektion? Det är ingenting farligt i det. Finns det tid till det? Finns det möjligheter till reflektion? För att just det här, det behövs två för att se en. Att jag får mera nyanser i det. Mm. Om du skulle själv fråga dig själv, varför är jag här idag? Varför är det viktigt för mig? Då skulle du få andra svar eller annorlunda än det att du säger det. En annan fråga och så pratar du till en annan. Mm. Mm. Nu är den här följande bilden, Dian här, en sån som leder till den här diskussionen. Jag tror att det kunde vara bra att ha en liten paus, men vi kunde kanske ha den här diskussionen, för den passar ganska bra in här egentligen. Att vad betyder förändring av verksamhetskultur för dig? Och då tänker jag så här, att i det här rummet så kunde alla diskutera tillsammans. Ja. Och ni som är på distans, så beroende på vilka team ni har där, så kunde ni slå ihop er och fundera. Ge 10 minuter tid till att fundera på det här, och så öppnar vi upp sen då lite att vad är det som har kommit fram under den här diskussionen. Sen kunde man hålla en liten kort paus. Okej. Så jag tänker att om det är någon som vill, om vi vill säga högt liksom det, att vad har vi tänkt på i det här rummet? Mm. Och sen kanske det har kommit några kommentarer eventuellt. Nej, inga nya kommentarer. Mm. Men är det någonting som vi vill liksom förmedla, så att våra fjärrhörare också kan lyssna in? Som jag kan kanske säga vad jag har skrivit ner här, och ni fyller på, eller om jag har förstått det på ett annat sätt än vad ni har tagit upp. Men vi har talat om här om bland annat det att det här är nu det som jag har satt här, att utskapa verklighet. Att hur vi uttrycker någonting och vad vi pratar om, så blir det liksom verklighet för mig eller för oss. Och när det är frågan om verksamhetskultur, så bildar vi ju våra egna. Det är alltså jargong, som det här var tidigare också, den här hänvisningen här. Lape och bla bla bla, allt möjligt. Men sen just talar ni om det här med oma työntekijä. Att liksom blir det liksom, vad betyder det? Att betyder oma på något vis, alltså egen, jag vet inte vad det är på svenska, liksom, kan man översätta det direkt? Ansvarsperson, okej, just det. Men på finska då i så fall, om man tänker på oma, då betyder det att det är jag, alltså. Jag har alltså en som jag liksom är min egen, säger tänker klienten. Men just att det där för de professionella betyder, kan det alltså också leda till att jag tänker att okej, okay, eftersom du är så att säga ansvarsperson, så då betyder det att jag behöver inte göra någonting åt det här. Kanske stå kontakt. Ja. Kontaktperson. Okej, okay. Men anyway, alltså utskapa verklighet. Och det kom sen senare också där att på vilket sätt skulle vi kunna klara, eller liksom, vad ska vi göra för att vi skulle prata samma språk?
och att det där gå igenom begrepp så att man skulle liksom förstå vad det liksom handlar när det frågar om verksamhet. Dessutom talar ni om det här med verkligheten, att hur den är. Ledningen har en egen uppfattning, medarbetare har egen eller egna uppfattning om vad vi borde göra, på vilket sätt borde vi göra och vem är det som leder processen, vem koordinerar den och sådana frågor när det är frågan om verksamhetskultur. För verksamhetskultur finns det så vi sa. Men när du talar om det där så lät det i mina öron som det skulle vara liksom en sån här improvisationsteater. Att liksom att verksamhetskulturen är lite, att den skapas om och om igen beroende på med vem man har att göra med. Att den här processen finns någonstans som någon inte vet kanske än heller, kanske bla bla bla. Och sen när man talar med ledningen så är det att ja, men vi trodde att så här. Och det kan ju vara helt bra att börja förstås och fundera på det där, men om det fortsätter. Är det samma sak att, det liksom, att man improviserar, startar om, så kommer man inte någon vart förutom att man skapar egna kulturer. Som kan vara riktigt fungerande kulturer i den här lilla mini-team eller någonting sånt här. Innan någon märker att hej, ni gör helt fel. Vi har nog tänkt att ni ska göra så här, att ni ska komma. Nej, inte gör man det här, bara improvisera här. No, men vi har hållit på i 3 år. Jaha, 3 år till och med. Nu är det nu. Men just det, att liksom att tydlighet. Men i min tanke här, det här tomma ytan, handlar väl då om att det behövs arenor att träffas. Ja. Tid till att träffas. Struktur att träffas. Till och med så att det är utomstående som kommer till den här träffen som har en struktur att komma med. Som handlar om att det fokuserar sig på just på verksamhetskultur. Okej, nu kommer ni att få. Ni kommer att få alltså utgående från det här. Men det fortfarande handlar närmast om att det är liksom förmannen eller så som tar steget ut för att jobba vidare med de här frågorna via videon och sånt. Men det var det fall. Så här hörde jag. Har jag hört åt det hållet åtminstone? Eller har jag improviserat här nu liksom? Nej. Du har hört helt rätt. Men det är sån här liten kommentar till att prata samma språk, så skulle jag bara kommentera det att det är väldigt utmanande att få det här när det gäller ledarskap i alla fall med att prata samma språk. Redan den orsaken att organisationerna är så olika. Ja. Kommunerna har liksom uppbyggt sin organisation på olika vis. Mm. Att mindre kommuner har på ett vis och så har vi Helsingfors som har sin egen. Mm. Och jag tänker en sån här sak som när man pratar om familjecentret. Vad betyder det liksom i mindre kommuner? Vad betyder det i Helsingfors? Så där kommer redan att prata samma språk in liksom som en utmaning. Det är bara ett exempel. Sen är det andra det här familjerådgivningen till exempel. Att hinna vi är där att prata samma språk och nu via olika liksom lappeprojekt och sånt här som man ska försöka få utvecklat mot samma riktning, så det är väldigt utmanande det. Redan på grund av att organisationerna är olika. Jo, det är det. Och det är ju, alltså, utgångsläget är ju det att ledningsspråk ska vara annorlunda, men det är frågan om att ledningsspråk med ledare är deras eget språk och sen liksom egen språk och det där och sen, men liksom sen, på den här fronten så är det helt ok att tala ledningsspråk, socialarbetarspråk, hälsovårdarspråk. Men på det här sättet, hur kommer man tillräckligt tydligt fram så att den andra förstår vad det är meningen? Jag talar inte ledarspråk, jag talar en någon sorts hybrid eller någon sorts blandning. Eller så, jag pratar så här, vad förstod du vad jag sa? Att det liksom handlar om de här, att det inte från oven, att jag kommer och säger att hörde du, jag är nu från ledningen, att ni borde nu göra någonting åt saken. Och här är det vad jag har sagt att ni ska göra, varsågod. Och så går jag därifrån och så kommer jag tillbaka efter en månad och frågar, vad har ni gjort? Och varför har ni inte gjort vad jag sa? Och frågar, jag förstod ingenting vad den där sa, den där ledaren. Och då blir det,
det här kommer oftast i arbetsanmälningen fram, att då blir det liksom en konflikt mellan de som jobbar och ledningen, och så säger de som jobbar, nej, det var här där, den ledningen är härifrån, därför att de är sådana och sådana. Det blir inte något liksom samma språk eller gemensamt, eller åtminstone, det kanske inte är språk, jag tänker mig att det är frågan om förståelse. Ja, och sen om begrepp igen. Ja. Ja, språk är en sak med begrepp, att när man pratar om, ta nu till exempel familjecenter, så vad betyder det liksom i en kommun och vad betyder det i en annan kommun? Ja, ja. Ordet familjecenter, ja. Vad inbegriper det liksom? Det är så. Och verksamhetskultur, vad betyder det då? Ja, just det. Verksamhet och kultur, och när man sätter ihop dem, verksamhetskultur. Hörni, ska vi klippa här nu en stund? Ja, för en kort paus. Hur lång paus behöver? Ska vi ha nu? Finns det inga därifrån kommentarer eller något? Nej, för att nu har vi sen, om vi har så här en dryg 5 minuters paus, så har vi sen en halvtimme innan vi går till lunch. Ja. Vi har inte alls hunnit kapp det här nu, men vi har pratat lite liksom så här på förhand. Så att vi kanske kan... Det är möjligt att det kan glida över liksom, och till eftermiddagen, att de är inte liksom helt skilda från varandra, utan det fortsätter en process här. Så att det där. Men vi tar en liten paus på 7 minuter. Så fortsätter vi. Vill du säga någonting om den här bilden? Som du också har med i din gradur? Nej, den här har jag inte med där, men den var med på måndagen. Okej. Okay. Och då såg jag den på den så här som igenkännande, och jag har använt faktiskt själv den här bilden i ganska många olika sammanhang när vi har haft det här att ta upp oro på ett dialogiskt sätt. Den kursen som också gick i många olika kommuner. Så att det är säkert bekant för många. Esa Eriksson var åtminstone en av de här frontfigurerna i det här att ta upp oron. Och det här är en bild som har skapats av Tom, och jag har själv använt den i ganska många olika sammanhang, för jag tycker den säger ganska mycket om egentligen det vad vi har diskuterat nu, att hur lätt det är att vi skapar såna här olika silon egentligen där vi liksom jobbar i vår byråkrati, och vi har ganska liksom skarpa gränser mot andra sektorer och verksamhetsområden. Och det är riktigt sant som Tom så många gånger har sagt, att ju mer vi drar de här gränserna, desto mer har vi gränser att överskrida. Att det säger egentligen liksom i kärnan, det var det fråga om, att vi behöver liksom på ledningen starta upp en så här tvärsgående samarbete och dialoger mellan olika sektorer. Så att det är egentligen det vad den här bilden säger. Jag vet inte om den talar ut för sig själv ganska mycket. Men den har varit viktig för mig, den där bilden. Jag tycker den säger ganska mycket att människans vardag är inte liksom indelad i de här sektorerna. Nej. Utan man borde få liksom i sin köra situation, i sitt hjälpbehov som man finns då, må det vara litet eller stort, så behöver man liksom få stödet till sig, och inte så att man ska springa till 5-10 olika ställen för att få liksom samla ihop de här olika, olika servicekornen. Så att vi kan gå vidare till följande. Ja, ska vi ta en kommentar här? Ja. Här kommer en kommentar. En förändring i verksamhetskulturen som ni berört i era dialoger är gränsdragningen mellan utredning av social service och barnskydd. Det här är en landsomfattande strävan till förändring som skapar förvirring i professionella nätverk runt om i Finland. Jag förstår att idén är att man strävar till att ge stöd i ett tidigare skede, så som Eivor säger, och att problemen inte skulle behöva hopa sig, och att man inte skulle behöva koppla in barnskydd och ta till stramare kontrollåtgärder. Mera stöd, mindre kontroll. Men hur skapar man en verksamhetskultur där man delar på ansvaret samtidigt som separata budgetar styr verksamheten till deloptimering till fördel för den egna budgeten? Fundera på det där begreppet stöd. Borde vi här hellre tala om samarbete
Vilket samarbete borde man inleda med familjer om vad de tänker att de behöver för tillfället för att de ska komma till en vardag de själva önskar sig? Yes. Mm. Kommentarer? Mm. Vad väcker det här för tankar? Stöd versus samarbete. Helt kort bara, att det känns på ett sätt bra att det här med socialvårdslag och barnskyddslag, att det är landsomfattande röra. Det är inte bara vi rasbåter som kämpar med det här. Men varifrån kommer den där lösningen? Ja. Jag tyckte om den här tanken, bara med om man tänker på dessa två ord, stöd, samarbete. Stöd för mig att tänka på att det är jag som expert och ger och kommer med det stöd till dig som du antingen tar emot eller sen inte. Och om du inte tar så ger jag ännu mer stöd. Och om du inte tar så går det över till kontroll. Och i något sätt tar du emot det. Beroende du lite på förstås vad det är för situation. Och kontroll i sig behöver inte vara negativ grej, utan det kan också liksom leda till att man sätter stopp på någonting som inte ser det där bra. Att leda till något gott eller så. Men det här samarbetet är någonting, att jag menar samma, man kan åstadkomma liknande eller samma resultat via någonting som heter samarbete. Att det blir liksom inte den här expertisvåldet som kommer liksom, och skapar det här, tar den från det utan att samarbete. Och det här, det som är kanske problemet här, ett problem är att det här samarbetet tar mera tid. Kräver kanske mera tankeverksamhet, också samarbete med andra för att få samarbete med och så här. Och vi tar kanske en genväg. För vi vet att, liksom, att med de här stödåtgärderna som finns på papper eller som man säger, så kan vi åstadkomma. För det finns ju också många liksom, exempel att det har gått bra. Så tar jag till alla case samma. Istället för att se de unika möjligheterna eller utmaningarna i de här olika case. Vad tänker du om det här med? Ja, jag tycker det var en värdefull kommentar som kom in här och jag är också tacksam över det som sades här i rummet, att det är bra att inte vi i Raseborg liksom är ensamma om att ha liksom ett sånt här kaos mellan de här lagarna. Jag tänker också på det att vi som experter som har mer eller mindre kunskap, ibland mycket kunskap, eller vi tror oss veta liksom det här stödet väldigt tydligt, vad som behövs. Och det kan ju hända att den här familjen, liksom, om man lyssnar in dem, att de kan välja ur den här liksom stödhyllan liksom vissa saker som just då hjälper dem, och de behöver ju inte ha hela paletten. Det är lätt så här med vissa här speciallagstiftning, att man tänker att när man kommer in liksom i en viss lagstiftning så har man liksom per automatik liksom en hel palett av service. Men där går ju nog, och om vi får den här nya funktionshinderlagstiftningen till exempel, som ju inte liksom nu kanske riktigt berör det här, men kanske nu lite, ja, alla lagar berör ju det här nog egentligen, så kan man också fundera att vad är liksom bra nog för de här familjerna, vad skulle de själv välja? Det kan hända att de skulle välja hälften av det stöd som jag som expert liksom tycker att de behöver. Så att, och ändå så behöver inte jag ha oro för att inte de klarar sig. Men de behöver inte allt. Yes. Men beroende på liksom så här att var man känner att nu hittar vi liksom den här balansen med den här familjen. Att det här är just det som nu i det här skedet behövs. Sen utvärderar vi. Jag tänker mig att det kommer kanske fram i det här, ja. I det här formen. Ja. Istället för det här formen. Att de här finns, men vad är det som...
alla de här legobitarna passar er just nu i den här situationen. Ja. Och det betyder, jag tänker också på att samma språk betyder ju också i detta fall till exempel det att familjen pratar familjespråk. Experten pratar expertens språk. Vad blir det där då igen liksom, till att få tillräckligt eller att det leder till liksom, det där leder till det här. Mm. Ja, i rätt proportioner. Ja. Mm. Men det var en värdefull kommentar tycker jag. Ja, det var en bra kommentar. Jag sitter här och funderar hur jag ska säga det här. Liksom. För jag tänker på det här just med tidigt stöd. Så det betyder ju det att det ska finnas tillräckligt med resurser då för att göra det i förebyggande syfte. Det är liksom en sak. Och sen det andra som är utmanande är att få de här familjerna att ta emot i ett tidigt skede. För det kan vara just så att man kanske tycker att man inte behöver just det här och det här nu. Mm. Och så hinner de bli större problemen eller utmaningarna inom familjen och så är man ändå in på de här special. Jag vet om jag säger det tillräckligt klart det här, men den här tanken sitter här och bollar hela tiden med att vi vill ju vara där i det här förebyggande och då ska resurserna räcka till samtidigt som att hur får man, om man får liksom samarbetspartnerna med så hur får man familjen till inse att de behöver, och behöver de det? Och när kommer gränsen emot att de behöver något annat och att de, familjen inser det här att man kan få mer hjälp? Utan att det blir liksom barnskydd, eller psykiatri, eller det här tunga arsenalerna. Ja. Tack att du öppnar verkligheten också. I det här rummet försvinner det ju. Mm. Vi talar ju någonting som, också om någonting som vi önskar att skulle finnas. Men det finns också de här verklighetsfrågor som handlar om resurs och rätt tidpunktfrågan är ju absolut en sådan. Jag tänker mig att till det här kanske det också behövs ett ganska liksom ett bra, gott samarbete ska vi säga så här, men mer kanske just en sån här fluktuation, alltså att det finns liksom att det är inte samarbete endast då när det är problem i familjen eller någon annanstans, utan det ska finnas en ständig sån här socialservice tempus, fluktuation, liksom någonting som händer där liksom, som finns hela tiden. Jag tänker igen på samarbete och förväntningarna på oss. Jag var liksom sin framför mig då det kommer en begäran och servicebedömning till oss från, ska vi säga, kurator då igen. Och det här, vilket inte betyder att det är oftast kuratorer som lägger begäran och servicebedömning till oss, det menar jag inte alls. Men det här skulle kräva att det här med samarbete med familjer också finns inom alla sektorer, att nu är det så här vi tänker. Och för annars blir ju förväntningen nog på oss. Jag kan tänka mig hur det här samarbetet blir om det kommer en förväntan från kuratorn att nu ska den här familjen verkligen få stöd. Och så går jag med i ett samtal med kuratorn och den här familjen och börjar fundera på hur ska vi nu samarbeta här. Ja. Så tror jag att det kan bli lite svårt. Ja. Den ena tänker på stöd och den andra på samarbete. Okej. Yes. Bra. Så här. Vi kan ta följande. Nu känns det lite så. Nu har vi 10 minuter kvar till lunch. Att då tror jag att de här videorna kunde bli efter lunch i alla fall. De finns ju ändå där på den här webbutbildningssidorna. De här. De går vidare från det. Så att, vi går vidare från det här. Ja. Jag tänkte vi visar den här bara för att den här är liksom från Raseborgs vardag. Den här bilden, det var när den här nya socialvårdslagen kom då 2015. Med de här nya utmaningarna så då börjar vi fundera och vi börjar faktiskt då i januari på att fundera liksom på chefsnivå. Kalla in alla avdelningschefer från alla olika sektorer, sektorchefer, och vi funderar att vad ska vi göra nu med den här socialvårdslagen för att vi ska kunna sköta det här servicesystemet på ett optimalt sätt. Och den här bilden faktiskt, den är en sån här början till hela familjecentret som sen skapades för att vi försökte få pengar utifrån.
Och då gjorde vi liksom en sån här bild för att vi skulle söka då från något ministerium pengar för att kunna förverkliga det här familjecentret så att vi skulle kunna starta med en bra modell från början. Vi fick inte med pengarna, men det här lever fortfarande vidare. Och här är det här samma som den här föregående bilden, liksom att familjens vardag och deras behov av olika stödformer, det är inte liksom splittrat på det här sättet. Så här ser det ut i Raseborg. Att vi har så här många olika avdelningar och ändå så den tredje sektorn. Där man borde liksom samverka och korsa de här gränserna. Och ha det här tvärsektoriella samarbete för att möta familjernas och brukarnas behov av service. Och då skrev vi så här fint, och behövs ett nytänkande, nya visioner och nya arbetssätt. Det här är 4 år gammalt. Ja. Och det är liksom bara för att liksom lyfta fram, ja. Hur, jag vet inte vad som kommer efter hur, men den här utmaningen i att skapa liksom någonting som faktiskt då leder till en kulturförändring och gör så att vi börjar också på chefsnivå inse det här. Men jag kommer mer och mer till att det är där jag har mitt jobb, liksom det, vad jag har kvar, att liksom flytta upp det här tydligt nu igen till chefsnivå. Mm. Det behöver finnas liksom för familjecentren som är paraplyer för en så bred service, så behöver det finnas liksom en ledningsgrupp som på något sätt över sektorgränserna bestämmer att är med och leder det här, att hur ska den här så kallade familjecenterverksamheten, som kanske borde heta någonting alldeles annat, men det här lågtröskelverksamheten, hur ska den se ut i kommunerna för att den då ska ge den breda service på ett tidigt skede. Barn och familj, service för barn och familjer. Ja, så det var det vi kan gå. Jag tror att det var... Ja, så att... Ja. Jag menar, det här har vi ju på ett eller annat sätt inte konstaterat eller liksom diskuterat omkring att det där, att säga, växelverkan är någonting som är annorlunda än det att det är liksom samverkan. Att det kanske inte riktigt alltid är, man kan inte urskilja dem från varandra. De kanske blandas till och med in i varandra, de är så nära. Men det är frågan om kanske den här sista, det här deltagande kan finnas i en växelverkan. Men det är det att jag är där, men desto mer kanske händer det inte, eller jag säger inte någonting. Jag upplever kanske till och med att jag delar tiden och platsen, men jag delar inte tanken och innehållet kanske där, att det har inte riktigt med mitt arbete att göra, men jag är nu här därför för att jag jobbar med liknande frågor eller så. I förhållande till äkta delaktighet, var det där, den här samarbete eller samskapande är möjligt, och att jag själv upplever att jag är på rätt ställe, rätt tidpunkt. Likväl alltså när det är frågan om att mötas sen med kunder och klienter. Alltså att de inte tänker sig att det är bara här som liksom, objekt, utan det är där som subjekt. Ja. Att det är liksom ett delaktighetsfråga. Att det är inte liksom någonting som att ni får nu höra hur det ska bli för er del. Jag skulle kunna ta den där följande bilden ännu, för att den liksom hör lite till det här samma, om de här utmaningarna i den här dialogiska verksamhetskulturen som vi redan har berört. Men den kommer just före de här videosnuttorna sen, som vi kan lämna till efter lunch. Ja, så att vi sätter de här liksom, det kanske inte mot varandra, men att det finns en viss skillnad på dialog och monolog. Båda behövs. Att det är inte frågan om bra och dåligt, äkta, liksom hemskt och så här, utan att det är frågan om att när används monolog och när används dialog. Men liksom monologer kan komma och ta så att säga makten från dialogen, då när det kommer sådana här omständigheter, till exempel oro, eller situationen är så svår hanterbar, eller det är svårt att liksom ta fasta vid någonting.
så tar man kanske just den här genvägen till att det blir en monolog för att få någonstans klarhet kanske i sig själv, i mig själv, kan öka liksom den här monolog, vad ska vi säga, den där kommunikationen eller så här. Hopp om att saker och ting får under kontroll. Ja, just det. Så expertismakten hjälper mig till att få den här under kontroll ur den synvinkeln. Men det hjälper nödvändigtvis inte kunden eller familjen eller klienten till att bli liksom inspirerad av det här. Till att hej, jag skulle vilja göra annorlunda och vad har jag för möjligheter och så här. Om jag gör si så vad leder det för gott när det är frågan om mitt barn eller så här. Man tar liksom emot det och antingen gör eller sen inte gör eller så. Ja. No, okunskap om den andras arbete. No, det här har vi kanske inte använda ordet okunskap, men att liksom tala om det här. Att kanske inte det här att tala samma språk betyder också att man har någonstans insikt i vad den andra gör. Precis. För att kunna också kontakta, liksom, att man kontaktar inte vem som helst, utan man kontaktar just den personen. Så jag tänker mig att där finns den expertisen. Att den här barnskyddsexpertisen kan vara lite den att alla kontaktar barnskyddet. För att liksom, när man inte mer vet någonting, att oron är så pass stor och jag vet inte vad jag ska höra. Men okej, jag skifflar över det till barnskydd, för de tar det hand om eftersom här är liksom rusmedelsproblematik eller någonting. Så gå dit då. Och det är olika kommuner, för det finns inte heller liksom service på just på det här, att det är frågan om alkoholfrågor eller det är frågan om det här parrelationsfrågor eller så här, utan det kan ju vara under samma tak. Ja. Nå ja, expertis döder nyfikenhet, intresse för olika alternativ, att lyssna på varandra. Och så. Jag tror att många av oss hittar finna sig själv i den här på något vis, att ha varit med om det eller varit liksom själv som en objekt eventuellt i en situation och så här. Det handlar inte bara om social service utan liksom det kan vara, man har varit på sjukhus till exempel och där personalen gör det ena och det andra och så här och så vidare. Ja. Men så, vad står där nere? Ja. För att kunna liksom uppnå en kombination av goda resurser behövs stöd så att sammankomsten finns förutsättningar för dialogen. Och det här har vi ju konstaterat. Jag menar liksom struktur, tid, mandat. Precis. Och också kanske faktiskt kunskap. Jag menar, största delen av ledningen tror jag nickar. När ni kommer att säga att ja, det här dialogiska arbetssätten, de skulle vara viktiga här för att man har kunnat liksom konstatera, EU har skrivit gradu och vi har liksom att gör det bra, att gör bara. Men sen vad det betyder på riktigt att gör bara. Mm. Att det är bara att gå bort nu härifrån, vi har nästa på komman. Ja. Att det där, att de här frågorna har jag märkt att liksom ofta går så långt att, liksom att det är frågan om att nu ska jag skriva under det här kontraktet. För att det ska börja hända. Nej, då får det inte. Vad kostar det här? Men så länge långt det liksom faller in i verksamheten så att du gör. Så okej, så här långt sen. Att det händer liksom inte något negativt. Men om det är något negativt så sen så, det var det här dialogiska arbetssättet som liksom fungerar här. Det ska vi slopa, vi tar någon annan här. Det kommer till det här med dialoger och monologer, så jag vet att de har sagt så många gånger när vi har haft de här utbildningarna. Men om det är så att jag skulle vara med om en bilolycka och ambulansen skulle komma, så då skulle jag inte vilja att de skulle börja föra dialog med mig, utan Nej. Då skulle de faktiskt vara ganska monolog. Ja, det är så. Att det är just det här med sjukhus och när det liksom är sådana här kriser. Tänk på det där armén som skulle fungera dialogiskt. Vad skulle det betyda för dig om du skulle liksom eventuellt gå? Och nu är det väl också i barnuppfostran monologer ibland, när man för i dialoger, att om det går under, om bilen kommer där, så kommer en dialog, utan då tar man monolog och säger stopp. Ja. Att det där. Ja. Yes. Nu är klockan 11:30. Ja. Då
sätter så, vi punkt för vi den här förmiddagen. Och vi hade faktiskt på måndag så hade vi en timmes, och så står det väl i programmet här också, en timmes lunchpaus. Mm. Så, ja, så träffas vi igen. 12:30. Ja, tack.